Gårdagens vinstvarning från Betsson och lite svagare än väntat från Atrium Ljungberg och samtidigt ingen hejd på Plaid. God morgon och välkommen till Börsfrukost. Det är fredag den 10 april och vid min sida så har jag Daniel Ljungström från Max Matthiessen och även Peter Hedlund. God morgon och välkomna. Tack så mycket. Ja, vad säger ni? Det har ju varit ganska stökig marknad. Vi har haft dels den här vapenvilan nu som ska utlovas 2 veckor. Vi har sett enorma rörelser på oljan som har tappat extremt. Är det någonting att marknaden nu prisar in att det faktiskt kan bli en lite längre vapenvila? Ja, det får man väl säga. Jag tycker däremot att den här känns som den sköraste vapenvilan i en konflikt på väldigt, väldigt länge. För att deras krav från båda sidor är inte förenliga någonstans. Så det är svårt att säga att det här ska lösa sig på 2 veckor. Men så att säga, som du sa, marknaden ser ändå som att nu får vi lite ventil här. Vi kanske kan stabilisera och få ner oljepriset så att vi inte får den inflationschocken man är rädd för. Mm. Frågan är väl om det har varit någon vapenvila än så länge, utan jag tycker det verkar liksom bombas på ganska bra mest hela tiden och så läser vi om vapenvilan. Men onekligen är det väl som så att Trump visar goda tecken på att han inte vill hålla på med det här allt för länge. Om man följer media och så vidare så har man ju varit ganska noggrann med att följa upp hur det går vid pumparna i USA, hur mycket dyrare det blir och hur mycket hans väljare tycker att det här är lite grann ett svek. Så han har väl allt intresse i världen att avbryta det här så fort det någonsin går. Han verkar ju jobba ganska aktivt med det. Sen är det väl som så att det är ganska rationellt att se det som att det här är någonting som ska gå över ganska snabbt. För alla kriser vi har haft på senare tid har gått över ganska snabbt. Så att jag tror att marknaden tänker rätt. Sen finns det ju en risk i det här, för den känns ju oerhört bräcklig. Det håller jag helt med om. Och Hormuzsundet, ser vi någon form av lösning i det hela? Det är väl 8 skepp som är fast där inne. Nu tror man pratar om att 15 skepp kan gå ut vid det här tillståndet, eventuellt med en tull då från Iran också, som inte kommer att accepteras av USA och omvärlden. Så att det känns ju väldigt svajigt även på den fronten. Och sen var det att de öppnade och då kom det ut några skepp, men sen stängde man igen. Så att vem vet vart det där tar vägen egentligen. Det här med rederibolagen, skulle du säga att du ser någon form av osäkerhet för dem? För rederibolagen? Jag skulle nog säga att det är lite osäkerhet om man är ett rederibolag. Men det är samtidigt lite kul hur marknaden liksom hantera en sån situation som den här stängningen av Hormuzsundet. När vi läser om att så här, nu har vi stängt igen, ingenting kommer ändå lite så här små gröna skott i diskussionen. Då tolkar marknaden det som att så här, nu är det öppet igen. Nu kör vi och så liksom stiger börsen. Nu har vi haft 6-7 dagar med stigande börs i USA. Det är i princip en superstark återhämtning och vi är snart tillbaka liksom på nivåer innan det här bröt ut. Och man kan verkligen fråga sig hur det kommer bli efteråt. Om det blir en vapenvila som vi pratar med bräcklig här. Om jag hade ett rederi kan inte jag skicka in mina skepp i Hormuzsundet igen. Jag kanske väljer andra rutter och andra affärsmöjligheter. Så att förmodligen blir det högre försäkringspremier och högre oljepriser, för det är skada på oljeindustri, gasproduktion och så vidare. Så att vi kommer få leva med ett sämre läge efteråt än innan, oavsett utgången, så kan man säga. Kör på det. Ja, men kör. Däremot så kan man säga att vi går in i kvartalsrapporter nu. Och då kan vi tänka oss att det kommer uppmärksamheten på just den här situationen kommer väl att avta lite grann. Och så kommer vi fokusera, åtminstone vi som jobbar med aktier och så vidare, fokusera lite mer på kvartalsrapporter. Jag tror inte det här kommer skada kvartalsrapporterna i någon större utsträckning. Varför de kan vara lite så här överraskande starka. Hade inte det här inträffat så hade man varit superpositiv. Nu är man ändå lite orolig för om det ska ha fått något genomslag. Men det har gått så pass fort så det borde inte ha påverkat så mycket negativt ännu. Här är väl utsikterna då också. Det kan ju hända att det blir en mer avvaktande förhållning här. Så slutet av mars, början på april här kanske de ser att det läggs inte lika mycket order som tidigare. Att säga allt annat lika. Och högre priser på energi framförallt. Så man kanske inte tar en investering som är ovisst för vart energipriser ligger. Jag tänker mig också att även om det kanske... Det finns ett utrymme att kommunicera lite mjukare. Och det är dumt att bygga en förväntansbild om man inte måste. Det här ger ju en möjlighet för att vara lite smart i kommunikationen. Så kommer det definitivt vara. Och sen kommer vi även ha Kina på det hela. Så att vi vet ju inte hur de två kommer att agera. Xi ska träffa Trump och så vidare. Jag tänker att vi återgår till det här och egentligen så tänker jag att vi har ju dels en börsöppning som vi står inför. Det är något spännande. Jag tänker, vi hade ju vinstvarning från Betsson. Du kommer att få berätta mer om det. Vi ska se hur den öppnar. Och sen så har vi även fått rapport från Atrium Ljungberg som sagt och från Plaid. Så jag är ganska nyfiken hur rörelserna kommer vara och som det ser ut så
drar det här igång och just nu så tappar Atrium Ljungberg ungefär 4,5%, Plaid upp nästan 16%. Och Betsson ner 1,2%, så Betsson fortsätter i det negativa. Vi kanske ska börja med Betsson. Jag tänker den har ju varit det har varit en rejäl brasklapp där igår. Aktien följer ner nästan 20% initialt. Sen stannar den ungefär 15% ner. Fortsätter nu ner 2,3%. Hur ser du på Betsson i det här läget? Ja, det började egentligen, de vinstvarnade för fjärde kvartalet. Och det är ju så att säga hemligheten med den här kunden i Turkiet, då, Realm, som Betsson inte vill specificera eller erkänna hur mycket den är, hur hög lönsamheten är, utan man säger bara att det är en kund om man har Realm som kund. Så långt sträcker de sig. Men vad som händer är att Erdogan och turkiska myndigheter har börjat slå ner på illegalt spelande. Och det syntes ju då i slutet av Q4, så man säger att i december så började det stabiliseras och något har legat kvar på den nivån hela första kvartalet egentligen. Så att vinsten halverades nu ungefär. Men det intressanta är om man ser också hur bruttomarginalen förändras, så kan man konstatera att ungefär 90% bruttomarginal verkar det vara som den här verksamheten i Turkiet då har. Så att frågan är då sen, vad finns kvar egentligen? Man pratar om att operatörsverksamheten går back 10-15 miljoner på vissa marknader. Så att det finns ju en sund kärna med en operatörsverksamhet som faktiskt växte 15% i den här vinstvarningen. Så att det är lite gungor och karuseller här. Så det är lite så här, kanske eventuellt en botten i denna, om man vill vara lite positiv, eller? Finns det några ljusglimtar, tycker du? Ja, och det såg man också för att insynsköp kom i mitten av mars, vilket är lite anmärkningsvärt. För att man har ju en digital affärsmodell, så man vet ju dag för dag egentligen hur den egna verksamheten går. Och jag trodde de hade bättre insyn hur så att säga, B2B-verksamheten mot Realm också gick. Men det kanske är så att man inte fick veta det förrän på kvartalsbasis egentligen här. Men om man säger så här, om Turkiet stabiliserar sig nu på den här nivån, vilket är en stor brasklapp, och operatörsverksamheten står still, om man säger att Q1 är representativ för hela året, då är det ungefär EV/EBIT 7. Och skulle man ta bort de här tillväxtsatsningarna på 10-15 miljoner som de säger Tynger, då är det EV/EBIT 5. Så att det är väldigt låga förväntningar här. Men återigen, Turkiet kan ju bli värre. Samtidigt funderar jag på, borde man sälja av Turkiet? Jag tror inte det finns så många köpare av det, om jag ska vara ärlig. Nej, men borde man skriva ner det då i sånt fall? Ja, men det spelar inte ingen roll. Det är bara kassaflödet som kommer in som spelar roll. Så värdet i böckerna kommer ingen titta på. Om vi vänder oss till det som faktiskt går väldigt bra idag, det är ju Plaid, och där är ju vdn väldigt positiv. Så Babak Esfahani, han skriver att man haft ett fantastiskt kvartal, så han är mer än nöjd. Och nettoomsättningen, den ökar i 40% ungefär. Och rörelsemarginalen stiger till närmare 35%. Jag vet ju, Daniel, att du gillar ju att, det vill säga du renoverar ju hemma och satsar benhårt på Plaid-produkter. Absolut, vi kan ju göra lite reklam för Plaid ur det perspektivet då, att jag tror så här, de har en produkt som ligger väldigt rätt i tiden. Man kan digitalisera hemmet, man kan bygga smarta hem. De har en relativt billig, enkel lösning som passar många, tror jag. Vilket ju gör att de har en bra produkt. De har ett bolag som kan hantera det här bra. Jag noterar att elektrikerna tycker också det är en bra produkt, för de får jobba lite med den här, så det finns en marknad för dem också. Så att, det är väl ofta så man kanske marknadsför sig själv och bolagets produkter, det vill säga att elektrikerna är nöjda, och är de nöjda, ja men då kommer de lyfta fram det. För konsumenten kommer fråga, vilken produkt ska jag ha? Hur ska jag göra det här? Det finns smarta toaletter och det finns allt möjligt numera då. Så man kan väl tänka sig att de är tidiga i en fas som kommer växa ganska mycket. Kommer vi dessutom in i en lite bättre konjunktur, ja, då får vi nog de här fantastiska kvartalen. Och jag tycker också att Plaid är ett gott exempel på ett bra mindre bolag, om vi fortfarande kan kalla det för ett mindre bolag. Nu kan vi inte göra det så länge till, men det har i alla fall varit ett mindre bolag som har vuxit. Och tittar man på hela småbolagssektorn så är den varit lite tillknycklad under senare år. Men det finns ju gröna skott i de här bolagen, och en lite bättre konjunktur kommer ju gynna inte bara Plaid utan många andra också. Nej, och fantastiska tillväxtmöjligheter, för det blir så när du får en sån uppskattad produkt hos kund, men också hos elektrikerkåren då, som försäljningen sker via. Och då sen kan utöka med nya produkter och nya marknader. Och sen kan du säkert höja priserna lite också. Sen kan man ju vara lite försiktig med vad ska man säga, jag vet att de skriver att de ska växa och ta lite nya marknader och så vidare. Det kan ju finnas små nyansskillnader på nya marknader som gör att det är lite knepigare att växa än vad man först trodde. Det tar lite längre tid.
Så som investerare kan jag ganska snabbt bygga en förväntansbild att nu kommer vi ta Europa eller nu kommer vi ta vilken marknad nu må vara. Men du ska ändå anpassa dig till den här marknaden och du ska komma igång och det kan ta lite tid. Och det har det gjort också, men man har visat ända nu gång på gång att man har gått in i Norge, i Nederländerna och så vidare. Så att, ja, och nu får man också utslag på lönsamheten. Man har alltid haft hög tillväxt egentligen, men lönsamheten kanske har lite... Den är ju värdefull, det är den som betyder någonting faktiskt, trots allt. Precis, så nu ser man ju klart starka bruttomarginaler, man får skalbarheten, så att vinsten växer väldigt snabbt när man får den här tillväxten med hög skalbarhet. Dyra aktier dock, så att det ligger för Sen har vi ju även som sagt fått Atrium Ljungberg och aktien är just nu ner 3,6%. De kommer ju som sagt in något under förväntningarna på förvaltningsresultat, driftöverskott och rörelseresultat. Och vd Annika Åhnsson ser trots osäkerheten i omvärlden ändå svagt optimistisk på framtiden. Vi intervjuade Annika, så här lät det. Vi hade ju en nettouthyrning som förra året var negativ, där vi faktiskt låg bättre till än andra branschkollegor. Men det är klart att vi också påverkas av att vakansen generellt sett stiger. Och det gör att vi ju får ett litet svagare driftnetto. Samtidigt ska man ha med sig att det som sker är att vi har faktiskt inte pressade hyresnivåer, utan att det vi ser är att vi lyckas hålla uppe hyresnivåerna på en god nivå trots att vi har ökade vakanser. Nettouthyrningen som sagt lite svagare och jag vet inte, hur tolkar ni det hela med att nettouthyrningen går ner och blir negativ? Ja, men det är ett svaghetstecken. Men jag reagerar på att hon sa nu att hyrorna inte var lägre. För ändå... Nej, för de var ju ändå lägre och jag frågade det också om hon var ändå nöjd med den biten. Ja, för ändå jämförbart bestånd här så minskade ju hyrorna med 1,3%. Så att det är ändå lägre hyror och sen högre kostnader också jämförbart bestånd. Så att i reala termer är det ju tämligen svagt. Negativt. Ja. Och det är klart, de är ju inte immun mot vad som händer på marknaden. Om man har fina fastigheter så blir det vakanser någon annanstans så blir det ändå ett relativt spel att hyrorna kanske går ner. Sen har man en intressant projektverksamhet där det var ett helt okej kvartal nu. Och den är väldigt viktig, Atrium Ljungberg, för långsiktiga värdeskapandet. Vad säger du, Daniel? Kan man inte säga också att det är ganska hög arbetslöshet i Sverige och så vidare, vilket gör att alla sådana här siffror kommer kunna vara lite halvljumna från fastighetsbolagen. Å andra sidan ska de här siffrorna ställas i relation till hur bolagen värderas och Atrium och så vidare har inte haft någon som man säger, superutveckling på börsen under senare år. Jag tror till och med de har negativ utveckling på 5 år och så vidare. Så att det kanske ändå är som så. Det är ganska generellt tror jag i fastighetssektorn överlag, liksom, att det har varit ganska... Det är väldigt generellt och det är väldigt dämpat. Men jag tror det är 16 gånger förvaltningsresultatet nu ungefär. Och skulle man lägga på, de pratar väl om investera, nu var länge sedan jag kikade på det, men jag tror ungefär 2 miljarder per år med en projektvinst på säg 20%. Då faller det här ner mot 12 gånger vinst ungefär. Om man har ganska stor landbank och det här slakthusområdet och projekt att bygga på. Så att gör man det framgångsrikt så ser inte aktien jättedyr ut ändå. Nej, jag tittade lite mot sektorkollegorna och då ser de faktiskt inte så dyra ut mot övriga, som sagt. Jag vet inte vad substansrabatten är, men den är nog ganska tilltagen även i Atrium. Sen har vi även Engcongs vd, Christer Blomgren, han lämnar bolaget efter 15 år samtidigt som storägaren och grundaren Stig Engström tar över. Och vad har ni någon kommentar på det? Lite samma sak där. Det är ett jättekul bolag på alla sätt och vis. Man har en sån här liten rotator som gör att man kan gräva på vad ska man säga, nya sätt. Och det är effektivt och det sparar tid och så vidare. Samtidigt är det väl ganska svårt att växa en sån här produkt. Du ska hitta nya marknader. De sista åren har nog inte varit supertacksamma med tullar och annat att få ut sin produkt. Jag poddade vid ett tillfälle med bolagets vd och det i samband med tullkrisen. Och när man tittar på hur tullarna påverkar en sån här produkt och hur knepigt det egentligen är att få ihop siffrorna, så förstår man att det tar lite tid att komma igång och det tar lite tid att få ut en produkt och det tar lite tid att räkna ihop vad den ska kosta och vad vinsterna är och så vidare. Så man kan nog tänka sig att de här sista åren inte har varit jätteroliga för den här typen av bolag att växa i och ta nya marknader i. Och det syns väl inte minst i kurserna då. Så man kanske behöver ny energi.
Man ser att aktien faktiskt är upp 1,8 så det verkar inte som att marknaden tar fasta på att det är någonting negativt att han lämnar. Nej. Börsen i stort är ju bara upp 0,4 så att den är ju starkare än börsen. Nej, men man kan mycket väl tänka sig att man behöver ny energi och det kanske behövs handlingskraftigare ledarskap och så vidare. Och det kanske en stor ägare kan vara den som driver igenom. Sen vet jag att du har med dig en bild på investeringsteman och lite grann kring hur man ska tänka framåt. Hur agerar du framåt? Absolut, jag tycker den här bilden är fantastiskt kul. Det är våra teman som vi har i portföljen. Och det fångar väl mycket av det jag tror kommer vara lite i fokus på under de kommande veckorna i alla fall. Vi har fastigheter som vi precis har pratat om, vi har småbolag som vi precis har pratat om. Båda de, om vi kallar småbolag för en sektor och fastigheter för en sektor, så kan man säga att båda är sektorer där jag tycker man kan köpa i princip 1 krona för 70 öre. Givet räntor och annat så definitivt på det sättet. Nu har det funnits en liten osäkerhet kring inflationen och det har väl skrämt upp marknaden lite grann. Samtidigt så kommer inflationssiffror som visar att det har inte slagit igenom så där jättemycket. Det kanske gör det lite grann i april, men jag tror inte det kommer bli så. Sen har vi det vi kallar för private equity och det är väl kanske det vi borde lägga lite mer tid på att prata om här, att givet hur marknaden liksom lite styvmoderligt behandlar bolag som tillväxtbolag och annat som får lite förskjutningar mellan kvartal och så vidare. Det får så otroligt stort genomslag i deras värderingar, vilket gör att om jag vore ett tillväxtbolag ska jag stora investeringar, kanske byta lagermodell eller något annat, då är det ganska trevligt att vara ett onoterat bolag och mängden onoterade bolag. Du slipper den konstanta volatiliteten i marknaden. Men å andra sidan så om värdet skrivs ner på dig som bolag plötsligt. Det här är jättekul. Men det skrivs inte ner riktigt på samma sätt som marknaden hanterar det här lite grann. Vilket gör att vi riskerar att hamna lite i situationer som Klarna exempelvis och Spotify och andra bolag. Egentligen när man har vuxit klart, när man känner sig nu är vi ett stabilt bolag, nu är vi ett vinstdrivande bolag och så vidare. Då placerar man sig själv på börsen. Jag tror att det är ganska många som är intresserade av, som i fallet med Plaid, att vara med på den här resan under tiden. Och jag tycker att nu växer den onoterade marknaden och det är lite tufft för börserna, för fler bolag kommer finnas utanför. Svårare att komma åt den tillväxten. Jag tror många vill ha den tillväxten. Säger du? Nej, men det är som du säger, det är fastigheter. Atrium hade 41% substansrabatt nu till exempel. Småbolag som du säger också billiga, håller med om det. Storbolagen ser snarare ganska dyra ut. Exakt. Kanske en rejäl dollarexponering där också som man kanske inte prisar in helt och fullt. Just sen privata, det är klart det är attraktivt att köpa onoterat om man kan hitta de bra bolagen. Sen är det ju som privatinvesterare kanske svårt många gånger, men då kan man gå via investmentbolagen som kan köpa onoterat eller serieförvärvare som också hittar onoterat och få kompetensen den vägen. Ja, närmast hittar vi väl kanske EQT eller Kinnevik till exempel som håller på med mycket onoterat i portföljerna. Så allt blir inte bra då. Ja, nej, men så är det ju alltid. Men det är ett problem som för framtiden. Och det talar säkert för varför intresset för investmentbolagen är så pass stort som det ändå är nu, att du kommer åt den typen av investeringar den vägen. Jättestort tack killar. Tiden springer ifrån oss. Vi börjar med att summera lite tänker jag. Och Stockholmsbörsen är just nu upp 0,3. Atrium Ljungberg tappar närmare 5%, Plaid upp 14%, Betsson faktiskt väntar om till plus, nästan upp 3%. Jag tackar så mycket Daniel Ljungström för att du kom hit och Peter Hedlund, tack snälla för dina insikter. Och Börsfrukost, vi är tillbaka på måndag 5:09, närmast börslunch 11:45. Hej så länge. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.